Hej, jag heter Linkero och välkommen tillbaka till min trädgårdsdagbok. Vi börjar närma oss slutet på säsongen nu och trädgården står i full blom. Just nu är det mitten på augusti. Men sluta! Temperaturen har sjunkit och svala vindar stryker mot min hud. Sommaren är fantastisk på många sätt. I maj och juni är jag i ett konstant lyckorus. Mitt hår är nästan alltid fuktigt från timmar av plaskande i sjön. Men det är också så intensivt. Med värmen som tär på mig och ljuset som gör att min kropp inte förstår när den ska sova. Jag blir tröttare och tröttare i flera veckor som går och när augusti väl kommer så känner jag bara äntligen kan jag pusta ut. Sedan vi såg sist så har jag varit på semester. Bland annat så har jag haft 5 fantastiska dagar på Gotland. Jag åkte dit tillsammans med mina sagosystrar Lovisa och Therese och våra familjer och bodde i ett mysigt litet hus utanför Mästerby. Vecka 32 pågår Medeltidsveckan på Gotland, den mest magiska festivalen som finns, på grund av den otroliga settingen som Visby erbjuder med muren, ruinerna och kullerstensgatorna fyllda med stockrosor och gamla hus. Men också förstås för alla människor i medeltids- och sagokläder som fyller gränderna. För musiken, sålet, dofterna, bjällrorna och solnedgången över havet. Jag hoppas så att vi kommer tillbaka snart. Det första som jag gjorde när jag kom hem var att ge mig ut och fixa i trädgården. Vallmon som har blommat över och blivit torr och ful har rivits upp. Några plantor hade dött av oklar anledning. Bland annat en zinnia som bara var ett skelett när jag kom hem, men också en av årets nya dahlior. Luktärten har fått någon sjuka och planta efter planta gulnar och dör. Jag blir ledsen men tänker att det ändå inte är så himla långt kvar på säsongen nu. Och de plantor som jag har kvar blommar precis som rosenskäran i överflöd. Varje dag klipper jag av de blommor som blommat över och plockar mängder av buketter. Det är en sån otrolig lyx att ha buketter i varje rum. Varje dag, hela sommaren. Kolla på det här. Det är sjukt. Det är inte ens all min luktärt. Det är massor kvar där ute. Jag är svettig efter att ha varit ute. Jag är så less på värmen nu. Jag vet att det egentligen ska bli kyligare nu, men jag känner inte det. Jag tycker att det är så himla underbart att man lever i ett land som har så mycket årstider och att man verkligen, alltså man känner att det finns en anledning till varför man gör det. För att jag känner i alla fall att jag flödar med årstiderna. Alltså jag tänker i början av sommaren att shit, det här går så himla snabbt och jag vill inte att det ska vara över och jag får nästan lite panik över det. Och sen så kommer vi in i augusti och som nu mitten på augusti, slutet mot augusti, man börjar känna sig redo liksom att säga hej då. Och det är precis läge att börja liksom tänka de tankarna också. Så att när vi kommer in i september, man är okej med det, om ni fattar vad jag menar. I förra videon så fick jag ju någon fråga om så här, om jag inte är trött på min trädgård typ. Och allt jobb och sånt. Och jag sa att jag absolut inte var det. Och det var ju inte då. Men precis som jag svarade då så blev jag precis som förra året lite less. Nu när vi kom in i augusti. Och jag har försökt komma på varför. För uppenbarligen så har jag inte haft jättetung liksom arbetsbelastning på min trädgård i år. Jag har gjort verkligen minsta möjliga. Jag tror kanske att det är att jag verkligen uppskattar resan så mycket med trädgården. Och den resan är ju i princip slut nu. Alltså det enda som jag har kvar det är ju att skörda. Vilket är helt fantastiskt. Jag tycker alltså det är helt underbart att skörda blommor och plocka
plantor och ta in dem och sånt där. Men själva trädgårdsarbetet är ju inte, jag vet inte. Jag behöver ju inte göra något mer. Alltså, får man ha det så här bra? Blommor, livets liv. Jag undrar om det var sista badet som jag gjorde igår. Jag var faktiskt och badade 3 gånger. Först själv som ni såg. Och sen med min granne Lena och sen med mamma. Och ja, kände bara att jag behöver kräma ut det absolut sista utav den här badsäsongen. Det har varit helt ljuvligt. Ja, det var så härligt. Jag tänkte i alla fall att jag skulle svara på lite mer frågor. För jag hade frågestund i förra videon. Och jag hann inte klart med allting. Jag tänkte att jag ändå kunde ta de frågorna som är lite mer relaterade till att knyta ihop säcken för säsongen. Att jag kunde ta dem nu. Första frågan är lärdomar från säsongen. Vad kommer jag göra annorlunda nästa år? Det ena är att jag måste börja med snigelbekämpningen tidigare. Ska väl säga att jag var lite lätt optimistisk i år. Bara för att förra året så hade jag typ inte en enda mördarsnigel. Alltså jag hittade en i augusti. Vilket var jättekonstigt för att våra grannar på andra sidan hade liksom snigelinferno typ. Och det är så konstigt att någon kan bo så nära men att det ändå är så himla olika. Det skiljer liksom bara en kullerstensgata och en grusplan. Kanske är sniglarna som inte gillar att ta sig över dem, jag vet inte. Men jag var lite kaxig kanske när jag gick in i den här säsongen. Men jag borde ha förstått att det skulle bli sniglar här i år. För att jag var nere här nedanför. Det är som en liten slänt ner här, så går det en traktorväg ut mot en åker här. Och i våras när det inte var så mycket vegetation så kan man gå där. Och då var jag ute och fotade och såg att på varenda blad som var på väg upp så var det såna här supersmå sniglar. Oj, vad sniglar det var här. Jävlar. Ni får inte komma och äta min trädgård. Det här är inte bra. Det här är inte bra alls. Ja, jag borde ha förstått som sagt att de kommer växa upp och de kommer krypa upp hit. Men jag var naiv. Ja, det har ändå gått bra. Eller det känns ändå som att jag har haft förhållandevis lite sniglar jämförelsevis med grannarna på den sidan men också andra. Men det är ändå, alltså det har ju verkligen påverkat. De har ju gnagt av grenar på min stackars rosenskära här och käkat massa blommor så jag blev ju tokig förstås. Det slutade med att jag köpte sånt där
ekologiskt snigelbekämpningsmedel. Vilket funkade väldigt bra. Så att efter att jag hade kört första omgången med det så försvann nästan alla. Och sen har jag kört en andra omgång nu. Man skulle göra det några veckor senare. Funkade bra. Jag har inte sett så många mer sedan dess. Men det man kan göra i alla fall är att jag till nästa vår, redan när jag ser de här små i april, att jag börjar med första omgången med det här bekämpningsmedlet. Nej! Elin! Jordgubbssaft på vita kläder. Jag orkar inte med mig själv. Alltså det är alltid så. Och så älskar jag att ha vita kläder. Och det andra är att jag måste vara bättre på att vattna. Vilket är lite ironiskt med tanke på att jag vattnade alldeles för mycket förra året. Och jag vattnade alldeles för lite detta året. Så jag får försöka köra ett mellanting nästa år. Rabatterna har ju klarat sig bra. Det är väl liksom mina krukor som har torkat ur. Tankar inför nästa års sommarblommor då? Det har jag massa. För det första så har vi mina favoriter som jag kommer odla nästa år igen. Det vet jag. Och det är för det första aster. Som klarar uttorkning väldigt bra. Så det är jättebra i krukan när man glömmer vattna. Sen så har vi lejongap. Som är ganska svårodlad egentligen. Men den är så otroligt fin i buketter tycker jag. Och jag skulle vilja ha fler färger utav den här nästa år. Den är väldigt fin i den här gula också. Men ja, någon sån här rosa aprikos hade varit väldigt trevlig. Sen har jag mina rosenskäror som jag står mitt ibland här. De kommer jag 100% att odla igen. Alla färger. Älskar dem på så många sätt. Också för att de är så himla enkla på något vis. Och tacksamma. Sen så har vi ju mina luktärt också. Som jag är jätteglad över att jag, precis som med rosenskäran, har odlat fler färger i år. Så kanske att det blir samma. Kanske att jag hittar någon ny eller någon mer färg. Men jag gillade dem jättemycket, de som jag körde på. Så att, och det finns ju kvar i fröpåsen så att jag måste ju inte ha några nya direkt. Vad jag däremot inte kommer köra på, det är de här. Oj, då. Vilken nice rot. Lövkoja heter den här. Den ser inte mycket ut för världen. Den har blivit så otroligt äten utav skalbaggar. Alltså jag såg det redan tidigt nu när jag hade planterat ut dem, att det var skalbaggar över liksom där blomman ska komma. De bara liksom var överallt och bara käkade upp den. Så det kom aldrig några blommor riktigt. Så det var jättetråkigt. Jag satte ganska många här. Som jag bara ryckte upp. För det blev ju ingenting. Vilket i och för sig kanske var bra för att det är helt tjockt här med växter ju. Så jag vet inte om de hade fått plats ändå. Sen har vi riddarsporre. Och den är egentligen jättefin. Nu ska vi se fröställningar på den här. Coolt. Så här ser den ut. Den är egentligen jättefin och den var också väldigt enkel. Alltså den skötte sig själv och den växte som bara tusan. Jag tror kanske eventuellt att jag ska i så fall välja en annan sort utav den här. Och en annan färg. För att jag gillade inte riktigt den här som vit. Jag vet inte varför. Sen har vi ju min Zinnia förstås. Den är ju ett måste. Tycker att den är så himla fin i den här ljusgula tonen. Och de är så himla fina som så här låga växter i rabatten. För att jag har så många som är höga. Ja. Så det är fint att ha någonting som är på den här nivån. Så de kommer jag 100% köra nästa år igen. Det här är ju också Zinnia. Men de är så små för att det var ju en annan Zinnia här som jag ryckte upp för att den hade dött. Och då satte jag de här istället. Och de har stått i en kruka ända sedan omplanteringen. De har inte fått plats i någon rabatt. Så de har stått utan varken ljus eller vatten, stackarna. Och därför är de taniga då. Men att de ens överhuvudtaget har tagit sig så här bra är helt otroligt. Några nya då som jag tänkt mig. Det vet jag faktiskt inte riktigt än. Jag har inte varit inne på någon fröbutik och kollat. Jag tänker att nu i höst när allting ska liksom plockas ihop och sånt där så brukar jag sitta typ på Florea eller någonting och kolla igenom deras fina bilder och vad de har för någonting. Så jag kommer säkert beställa någonting då. Alltså det blommar så underbart. Alltså rosenskäran är helt galen. Kolla på den. Det är det jag älskar med den.
annan sak som har fått mig att tappa lite lust i trädgården. Och det är att det är så många träd här ute. Inte bara liksom på gården och så, utan hela det här området som har dött. Alltså bara plötsligt dött. Det står kala träd typ överallt. Dels så fäster jag mig så himla mycket vid träd så att jag blir ledsen över att de dör. För att jag tyckte om dem väldigt mycket. Men det ser också så himla tråkigt ut. Alltså jag har ju tappat lusten för min uteplats för jag känner att det är trädkyrkogård bakom. Som gör att oavsett hur fint jag gör det på min uteplats så ser det så oinspirerande ut. Jag kommer ihåg när vi flyttade in hit 2022 och min favoritvy var den här vid det här fönstret. Att jag kom in i det här rummet och det första man ser är det här fönstret med all grönska utanför. Det är liksom bara helt grönt. Det känns som världens tavla. Och nu när jag tittar ut här så ser jag bara döda träd. Det är både de som är direkt utanför här men också på andra sidan hagen här. Alltså för varje år som går så dör det fler och fler träd. Och det är liksom inte bara ett träd utan det är många som dör varje år. Jag vet inte hur ska jag sluta. Det finns ingenting att göra åt det. Och det är det som är så svårt med träd för att det tar ju så lång tid för dem att växa upp. Det här är faktiskt näst sista avsnittet utav Trädgårdsdagboken. När vi ses igen så kommer det vara dags för att städa i trädgården och plantera lökar och sådär. Och jag har faktiskt fått en fråga om det som jag tänkte vi kunde ta innan vi säger hejdå. Och det är helt enkelt kort och gott planer för lökar. Och förra året så satte jag lökar i mina pallkragar och det gjorde jag för att jag året innan det satte lökar på uteplatsen. Jag har känt varje vår att jag vill ha tulpanbuketter inne. När jag bara hade tulpaner på uteplatsen så var det liksom, det var för fint där ute för att jag skulle kunna med och plocka med in. Så därför så satte jag lökar i pallkragarna för att jag tänkte att då sätter jag dem där med liksom tanken att det ska vara plock så att jag ska gå dit och göra mina tulpanbuketter till våren. Och sen var det bara det att det blev så fint där också. Jag tänker i alla fall att jag vill ha samma sak nästa år igen. Och de lökar som jag satte i pallkragarna i fjol, de är inte kvar i kragarna längre. För att jag vill använda kragarna till annat. Så att jag har tagit upp alla lökar och satt de som jag inte plockat på andra ställen. Ska vi ge dig mat nu, Poppe? Är du hungrig? Det är för fan dags nu, jag har väntat hur länge som helst. Så död blomma i bakgrunden också. Oh my god, typiskt.